Får jag sälja alkohol till självkostnadspris på min privata fest? För att det ska vara lagligt ska några särskilda villkor vara uppfyllda, vilket står i alkohollagen. Till exempel ska det handla om ett enstaka tillfälle. Det ska också vara i förväg inbjudna personer som kommer till festen. Och framförallt, försäljningen ska ske helt utan vinstintresse. Var man har sin fest spelar också roll. Man får inte sälja alkohol privat i lokaler där det redan pågår någon annan servering. En restaurang måste ju till exempel ha tillstånd för att få sälja alkohol. Så är det okej att sälja sprit på gårdsfesten? Ja, om det sköts rätt.